Imorgon är Lasse tillbaka igen och då gästas han av DNs chefredaktör Kristina Jutterström. Hon får i sin tur träffa några av sina önskegäster. Och det är en jazzsångerska, en författare och så är det en som är jättehemlig. och Vilka det avslöjas imorgon klockan 22. Den danska underhållaren Eddie Skoller har i likhet med Lasse Holmqvist haft många önskegäster i sina program genom åren. Kommer ni ihåg det allra första, 1989? Vi ser det igen. På återseende!